Hej, det är Louie här. Jag tänkte visa en Maggot Aligner Rig. Och i framtiden, om allt går väl, så ska vi lägga ut lite videosnutter på mitt magasinets sida. Så jag hoppas att ni tar en titt och även prenumererar. Jag ska börja med en Maggot Aligner Rig. En väldigt effektiv rig för vinterfiske. Men oftast bara i vatten där det inte finns för mycket större arter som braxas, ydare och möter så. Men har du dränkt ett kappvatten med bara kapp, då är den super. Jag har lite fluorkarbon 12 punds 0,28. Klipper av en bit på 25 cm. Kan säga det med att jag har fake maggot. Gula, röda och vita. Spelar liksom ingen roll, du väljer din färg. Jag har en stark 8-krok från JSI. Rak ögla. Internal point. Jag börjar då med att knyta fast kroken. Och där ska du använda den knuten som du anser är bäst. Det är inget jag ska sitta här och tipsa om. Vill du ha en Palomar så gör du det. Vill du ha en 5-turn greener så gör du det. Får inte glömma fukta. Så. Sen trimmar vi knuten där. Sen tar vi en valfri maggot. Jag väljer en röd. Och då gäller det att föra in en fin härnidel nästan på mitten. Ungefär så. Jag vet inte om det syns här. Ja, det gör det. Sen för vi linänden igenom. Kan vara lite knepigt. Sen trär vi maggoten ner till kroken. Och för över maggoten över krokhyveln. Här är det väldigt viktigt att man har en vinkel så det får en line effekt. Och ni ser själva. Men nu är problemet här, nu ska vi klargöra det här en gång för alla. Ni såg vad jag gjorde, jag lägger maggoten där, sen drar jag i riggen. Så visar alla riggexperter, och det här är totalt fel. Det är inte vi som sitter med spöna och drar kroken in i karpen, utan det är karpen som tar betet och drar, vilket innebär att jag ska lägga betet och sen ska jag dra min hand. Inte tvärtom. Så det är väldigt viktigt när du gör ditt så kallade handflatetest. Håll riggen stilla. Dra din hand. Sen kollar du din rigg. Så här såg ni att den var effektiv. Sen är det frågan om hur långt tast man vill ha och så eller rigg. Jag brukar ha dem ganska så kort. Och sen gör vi nöklar. Skulle kanske ha en annan nil till det.
på den lite. Sen drar vi knuten. Rimmer. Och där har vi en linerrig. På kroken monterar vi 4-6 marker till olika färger. Öglan monterar vi i vårt LED-system. En liten stick eller helst av allt en påse med levande markot. Det är ingen karp som går förbi detta. Så det var linerrig med en markot.